Okej allihopa, vi har hela världen att utforska idag. Vi kan göra vad som helst i hela världen. Vad ska det bli? Vad ska det bli? Darts! Yeah, darts! Darts, det bästa spelet av alla tider. I alla fall, tjena där bästa och välkomna till en ny jättefin video. Och i den här videon så kör vi DOGS! Och om du undrar varför jag spelar det så vet jag för att det är det bästa spelet av alla tider. Man ska... Det kan tro att det är tråkigt att bara kasta en pil på en tavla, men det är så... Det är det som är så jävla nice med DOGS! Alright, då drar vi in. Hej allihopa! Tjena! Det var länge sedan. Okej allihopa, nu kör vi jävla tiden lite lonely här så vi försöker köra lite själva. Okej, sitta i mitten. Fuck! Okej, försök nummer två. Fuck! Okej. Nu jävlar. Yes! Vet ni vad fuck det där spelet? Det är för ute nu. Fuck! Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska göra resten av tiden som eftersom vi har spelat darts, men... Hallå där! All right allihopa, jag har bästa idén. Vi ska helt enkelt försöka få fast min bil och sen ska vi skicka upp den åt helvete. Eller åt himlen då, det heter det. Okej, vi kan försöka. Yes! Jag lyckades! Okej, bil. Säg farväl till ditt lyckliga liv på marken, för nu ska du upp. Nu då. Okej, nu drar vi upp. Okej allihopa, nu gäller det. 3, 2, 1. Och jag hoppar efter den också. Kom tillbaka bil. I'm gonna save you. I'm gonna save your life. Man. That go down way too fast. I'm gonna save you. Car. No. Vänta, what the fuck? Oh my god. Joho, nu överlevde jag ett mirakel. Även fast det var med att spängas, men i alla fall, hurra, hurra, hurra. Fast den inte säkert hel av sig. Men ändå har den klarat sig. Jippi! Okej, sista saken vi ska göra idag. Vi ska överleva flyget genom de här vindkraftverken om vi har klarat det. Det går ju bra igen så länge. Okej, vi tar... Okej. Okej. Det går ju bra hittills. Lyft! Fail. Så där allihopa, det var helt enkelt allt för den här videon. Jag hoppas ni tittade, det var jävligt bra. Så glöm inte att lämna en like och följa kanalen. Så ses vi i nästa video och hejdå. Kaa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